är på gång, fast det är inte bra allt ännu. Lars Mejern Larsson, varsågod. Ja, fru talman. Moderaterna övertygar mig inte. Om det är någon bransch där det är tydligt att majoritetens politik har slagit igenom med full kraft så är det ju faktiskt just transportsektorn. Chaufförer som har usel löner och obefintlig krav på arbetstider och arbetsmiljö som trafikerar våra vägar. Och den enda anledningen till att dessa lastbilar trafikerar våra vägar det är att de anställs har orimliga villkor och chaufförernas hälsa och välbefinnande det struntar majoriteten i. Och majoriteten visar ett så fullständigt ointresse för de fackliga frågan och löntagarnas villkor i all sammanhang att det mer ser ut som en regel än ett undantag. Tack. Lisbeth Grönfeldt-Bergman, varsågod. Tack fru talman. Nu uppfattade jag inte frågan i detta. Men jag kan ju bara säga då att när det gäller de här frågorna så behandlas de kontinuerligt. Kanske inte just i detta meddelande, men på många, många andra plan.